Under måndagskvällen ägde den årliga Guldbaggegalan rum i Stockholm. Galan som prisar de mest framstående personerna inom svensk film. En av de finaste utmärkelserna, nämligen hederspriset, gick till Lasse Åberg, 79, som i sin tacktal valde att dela priset med vänner som lämnat honom. Med motiveringen att han bland annat skapat ett kärt inslag i det svenska folkhemmet, och ett alter ego som svenska folket älskar, så var det Lasse Åberg som fick det fina hederspriset på Guldbaggegalan. Ett pris han blev förvånad över. Lasse Åberg på Guldbaggegalan, en epok är över. Guldbaggestatyetten är inte den första som skådespelare och kreatören Lasse Åberg mottagit. 1992 fick han en Guldbagge för bästa manliga huvudroll. När Lasse Åberg, 79, klev upp på scenen sa han några välvalda ord, i form av ett nostalgiskt tack till sina saknade vänner och kollegor. Jag vill postumt också dela ut bitar av det här till dels min vän Bo Jonsson som gick bort för något år sedan, som är motorn bakom filmerna. Sen naturligtvis min sidekick Jon som också har lämnat oss som ni kanske vet. Plus en hel del andra. Det har varit ett riktigt manfall, så man kan säga att en epok är slut, sa Lasse Åberg på scenen i galan som sändes på SVT. Är det någon som förtjänar hederspriset på Guldbaggegalan så är det Lasse Åberg. Dela gärna för att hylla honom och tacka för allt han gjort inom svensk film och TV.